Välkomna till Tilläggstid, en podcast om damfotboll med Adde Larsson. Sara Persson, en av våra främsta domare. Hur kom du in på domarbanan? Oj, det är en jättelång historia. Eller historien är inte särskilt lång egentligen, men det är länge sedan och det började här i Rävlanda. Min pappa behövde föreningsdomare hemma i Rävlanda och eh, fotbollsintresserad som han var så tänkte jag så här, men det där kanske är någonting som jag kan testa på. Jag tror i och för sig att eh, grundgrejen från farsans sida var nog att eh, jag kunde tjäna lite egna pengar där. Han har tre töser och vi var väl ganska dyra i drift så mm. att, eh, det var väl en bra inkomst. Mm. Men det gick att förena nytta med nöje där, kände jag. Finns det någon sån här att man börjar som linjedomare och sen huvuddomare eller finns det man går trappan upp till huvuddomare? Det finns inget som säger att du måste göra båda delarna, men under din utbildningstid så, så är det väldigt vanligt att man gör båda grejerna, att man både är domare och assisterande. Sen blir det att man väljer spår, antingen domare eller assisterande. Och för mig har det alltid varit självklart att vara den på mitten. Även om jag har några allsvenska matcher i, på meritlistan listan som assisterande. Mm. Har du spelat fotboll själv? ju men under alla år egentligen. Började som liten, har givetvis hängt med farsan eller egentligen hela familjen uppe på fotbollsplanen hemma i Rävlanda. Men sen var jag tvungen att välja, jag fick liksom inte ihop allting. Och gör man en elitsatsning som domare så det är det klart att det finns en skaderisk att vara spelare och då vill jag inte äventyra det. Mm. Så då valde jag domarskapet. Var väl lite bättre på det. <laughs> ja. Ja. Om vi skulle sammanfatta dina meriter som domare, vilka är det? Meriter, det är ju då grejer som man kanske är lite extra stolt över. Jag är utsedd till årets domare i Sverige två gånger. Jag har några matcher i bagaget. Förra årets semifinal mellan Chelsea och Lyon som jag värderar väldigt högt. Jag har varit med i U20-VM. Jag har varit i U17-VM. Jag fick U17-EM-finalen i England. Jag har några matcher som jag är lite extra stolt över. En Svenska cupen-final här hemma i Sverige är absolut någonting att se som en merit. tänker jag. Höjdpunkterna då? Det där är också en intressant fråga egentligen. För det är ju många som säger så här, vilken är den häftigaste matchen du har dömt eller så här typ höjdpunkt då? Och jag har funderat en del på det och det är inte alltid de stora matcherna, även om det är fantastiskt att få döma stora världslag givetvis. Eller någon väldigt betydelsefull match hemma i damallsvenskan. Mm. Det finns väldigt många matcher som är väldigt speciella. Det kan lika väl vara ett, ett, ett derby i en herrar division 4 hemma ute på landet en fredagkväll som jag minns. Så det är svårt att peka ut någon särskild match känner jag. Men samtidigt att få vara fjärdedomare åt Jenny Palmqvist i en Champions League-final som fjärdedomare då. Det var ju asgrymt. Det är jag oerhört stolt över. Du blev inte uttagen till VM förra året. Hur går uttagningen till och hur kändes det att det inte komma med? Um, uttagningen enkelt sett är ju att vi hamnar, eller man blir uttagen på en lista. Förberedsarbetet för VM är i, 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 ungefär fyra år långt där man går igenom uttagningarna till U20-VM, U17. Det är olika seminarier. Och där var ju både jag och Julia med till sista uttagningen då, efter vi hade varit i Uruguay där på U17-VM. Uttagningen i sig är egentligen ganska simpel. Det är de bästa domarna som ska dit. Sen i, Runt om i världen i Fifas organisation så finns det olika konfederationer. Där Uefa är min konfederation. Och då finns det x antal domare från de här olika konfigurationerna som ska då eller bör få en plats till ett världsmästerskap. Men grundfilosofin har i och för sig alltid varit att det är de bästa som ska dit och det har varit väldigt tydligt när vi har varit på seminarierna att det ska presteras. Både regelmässigt men också fysiskt att man ska visa att man utvecklas i en positiv riktning. Att man givetvis har en styrka som matchledare och en ett bagage av erfarenhet också självklart. Hur kändes det då att inte bli uttagen det här året eller förra året? Jo, men alltså vi är ju också tävlingsmänniskor och eh, det var ju en oerhörd besvikelse när man när man inser att man är så oerhört nära en uttagning. Jag har ju jobbat stenhårt, främst tillsammans med Julia Magnusson då under så lång tid och sen då inte ta det här sista, sista klivet för min målbild har ju alltid varit att jag ska vara en av dem. Och jag tycker fortfarande att jag höll måttet för att vara en VM-domare. Eh, sen är det upp till andra att bestämma det, men oerhörd besvikelse var det. Jag var arg och ledsen. Eh, jag hade en målbild av att ungarna skulle vara med på eh, min första match och hit och dit. Sådär, men det tog inte jättemånga dagar eller lång tid efteråt som jag ändå landade i det och kunde liksom vara rättvis mot mig själv och känna att jag har verkligen gett allt. Och då tänker jag att det är lättare att gå vidare. Mm. Vem tog din plats istället? Eller får man veta det? Alltså Nej, det, man får det vet man... jag inte. Okay. Nej. Har du några framtida drömuppdrag då? Alltså jag, är ju lite, jag är ju lite i slutet av min karriär. I alla fall som elit, internationell elitdomare. Jag har ju ett EM som någon form av slutdestination. Det är det målet jag i alla fall har sagt mm. eller satt upp att jobba mot. Det är bra att ha mål att jobba mot. Mm. Eller det är nödvändigt för mig. Ehm, givetvis att vara en stabil, bra domare i dam damallsvenskan. Mm. Ehm, fortsätta prestera internationellt. Jag har massor med viktiga kvalmatcher inför mästerskapet. då och nu när de flyttar fram mästerskapet ett år så har vi ju två år framåt då att jobba. Tänker jag. Du är gift med en domare. Vad har ni för nytta av varandra? <här> vi är... Nej, vi är inte gifta faktiskt. <här> Nej, vi är inte gifta. Jag lever ihop med en domare vid Särbo. Ganska långt avstånd. Jag tror att det finns både för och nackdelar givetvis med det. Stora fördelar är väl att man kan ha väldigt bra förståelse för sin yrkesroll. Att man kan få rätt snabb feedback gentemot varandra. Att, eh, både att komma framåt men också att förstå varför, varför det blir galet. Liksom så. I något beslut till exempel. Eh, vi ser ju väldigt mycket av varandras matcher. Vilket är egentligen är utvecklande för båda, tänker jag. Brukar ni klaga på varandra? Det där borde du inte ha eller? Ja, jag ja. ja. ja, tycker inte alltid lika. <laughs> Hur ser förutsättningarna ut för kvinnliga domare? Då? Alltså jag är ju en tjej med... Min grundinställning är positiv. Och jag tycker att det är en positiv trend. Det förs diskussioner i... I vår grupp men också på högre instanser, förbundet och detta, där man ser över våra förutsättningar, hur vi har det egentligen. Självklart kan det bli bättre. Mm. Menar, det är ju en kamp vi har kört eller fört i många år eh, med eh, olika avtal, eh, arvodesersättningar och hela den här biten. Liksom, eh, om de är relevanta till den tiden vi faktiskt lägger ner i, eh, inför våra matcher och uppdrag. Eh, det är svårt att jämföra manligt och kvinnligt men jag tänker att um, om man ser till våran del så, så behöver vi bättre förutsättningar för att uh, prestera på den nivån som vi förväntas ligga. Hur önskar du att det är i framtiden då? Oj. Får jag spåna fritt? Ja, sen? du får spåna hur fritt du vill. <laughs> Nej men alltså, jag tänker ju att som domare, för att jag ska vara en bra domare, mm. så är liksom Grundgrejen är ju att man är i balans och i, i livet så ingår det arbete, fotboll, barn, eh, partners, hobbys, familj. Massor med bitar. Jag tänker att förutsättningar för att kunna ha balans i livet och topprestera som elitdomare är väl egentligen det bästa att ha. Hur man få del, hur man själv skapar det tänker jag. Det är ju givetvis individuellt. Men att det kan skapas förutsättningar så att, eh, att man som domare kan prestera på som bäst på toppnivå. Är det någon skillnad på herr och damfotboll ur ett domarperspektiv? Alltså jag är en av de här få tjejerna som faktiskt har dömt ganska mycket, eller väldigt mycket herrfotboll. Ja, det är skillnad. Eh, och då brukar jag säga att det är viktigt att tänka att det handlar inte om att det ena är bättre eller sämre. Eh, för skillnader kommer alltid finnas. Det är en skillnad mellan man och kvinna. Eh, jag tycker ju att eh, herrfotbollen är mer explosiv. Eh, det är mer eh, tuffare situationer. Och komma in som kvinnlig domare i en herrmatch kanske ställs lite andra krav då ur domarperspektiv. Kanske starkare matchledare, lite mer tydlighet eller så. Man ifrågasätts lite tuffare om man kommer som kvinnlig domare. Sen den utvecklingen som vi har haft på sidan är ju fantastisk att se. Den fysiska statusen på tjejerna, alltså det tekniska, det taktiska. Och det är ju de senaste årens arbete som har givit den fotbollen vi har idag, tänker jag. När dömer damer här fotboll på, på en regelbunden basis? Menar du topp eller ja, bred... topp, ja. Alltså toppen. Det är nog en bit kvar innan vi har eh, flera tjejer. Mm. Men jag tänker att vi snart har en tjej där i form av Tess. Mm. För hon jobbar oerhört hårt för att bli den som blir först i allsvenskan och jag tycker att det är ett relevant mål hon har satt upp i allra högsta grad. Sen är det upp till varje tjej och avgöra eller kvinnlig domare om de vill de döma för givetvis. Vi ska konkurrera på samma villkor vilket jag tycker är väldigt viktigt. Att vi, är in, vi har inga egna löptester för herrallsvenskan till exempel. Så att inom en snar framtid tror jag att vi absolut har till exempel test i allsvenskan. Det var ju en i supercupen för Liverpool och Chelsea för, för det här året. Ja. Hon kan, jag tror hon kan gå väldigt långt. och hon kan få döma här ja. eller något sånt. Vi har en hel hög med tjejer internationellt som dömer i de högsta serierna på här sidan Hur ser återväxten ut bland kvinnliga domare i Sverige? Alltså om du tittar när de anmäler sig så har vi ett ganska bra antal med kvinnliga domare. Eh, problemet vi ser det är ju att behålla dem. Eh, frågeställningarna som dyker upp är eh, är det motivation eller är det förutsättningar? Eller vad är det som gör att de slutar? Eh, jag tänker också att det är det här lite kvinnliga dilemmat av att vi eh, många kvinnor blir mammor på vägen. Där jag också är en av till exempel i mina föreläsningar som jag kör för olika företag och andra event. Eh, pratar just om att det går att vara mamma och göra karriär. Även inom fotbollen som domare. Att det är en faktor som faktiskt kan göra mig bättre ja. som domare. Ja. Jag får en, en liten del av mitt matchledarskap tränas när jag kommer hem. Ja. <laughs> Precis. Kan vem som helst bli domare då? Jag tänker att ja, varför inte? Så länge du har ett engagemang, ett intresse och vill göra någonting så tänker jag att du absolut kan bli domare. Sen hur långt du går som domare, det är klart att det blir mer specifikt i dina egenskaper ju högre upp du kommer. Så att säga, kravprofilen blir lite tuffare. Ja. Men varför inte? Mm. Du är förstås en förebild för unga tjejer med domarambitioner. Har du själv några förebilder? Ja absolut. Hur många ska jag rabbla? Det, ja, de är så, ja. Och det, det är ju inte alltid för att de kanske har varit de absolut bästa domarna eller så men eh, Jenny Palmqvist är ju självskriven givetvis. Hennes träffade jag tidigt när jag började döma. Och hon var ju oerhört eh, tillgänglig eller vad ska jag kalla det. Alltså, jag fick kontakt med henne väldigt tidigt. Hon var en som jag verkligen såg upp till i det givetvis för att hon var så jättegrym som domare. Men också en skön person. Liksom. Jag kan se en förebild i en sån som både Stefanie och Bibi i internationellt sett som är sådana föregångare vad det gäller att döma herrfotboll på toppnivå. Jag kan också känna att en sån som Julia Magnusson, min assisterande under satsningen till VM, kan jag också se upp till och se som en se upp till liksom, med hennes egenskaper i sin personlighet men också sitt engagemang i domarskapet. Mm. Vilka egenskaper krävs det för att vara en bra domare? Då? Jag tycker ju att en bra domare är ju en, en matchledare som har en förmåga att kommunicera med andra människor. Sen att man är duktig på regler, att man kan springa väldigt bra, man har stark fysik. Det är självklart faktorer och egenskaper som bidrar väldigt, väldigt mycket i det domarskap. Men kommunikationen med spelarna, ledarna, eh, skulle jag säga är den tyngsta grejen i domarskapet. Eh, som du också har väldigt mycket att vinna på i situationer, tänker jag och engagemang ja. <laughs> och den här passionen som vi pratar om för domarskap att man verkligen som liksom brinner för det och jag tror eller min känsla är att det är lite mitt signum när jag kommer in på planen alltså spelarna de, de vet vad jag går för de, jag utstrålar en känsla av att de kan prata med mig jag bjuder in samtidigt som de ibland får vända på klacken och gå därifrån men att det finns ett utbyte där, det är ju egentligen det som gör det som mest intressant när man pratar domarskap eller, eller när man dömer och i i sån här, vad heter det här utbytet mellan två människor i form av domare att spela på en match. Då. Det mötet däremellan tycker jag är häftigt. Händer det ibland att du, man får respekt för till exempel en sån spelare som Marta, hon är världsspelare. Vågar man säga till, vågar man liksom, ja, liksom hon gör något för, Får hon lite så här, ja ah, okej okay, det är okej. Okay. Eller får man lite sådär där, är det respekt? Nej men så här är det ju, de här stjärnspelarna, de, det är klart att de inte ska få några favorer för att de är stjärnspelare. Menar, det finns inte någonstans i regelboken där det står något sånt. Sen klart att de kan ha min, alltså, vad ska jag säga, jag menar, minns ju första gången jag träffade Marta. Jag var ju livrädd. <laughs> Tänkte så här, gud, vem är jag att komma här och bestämma? Men alltså, det är ju också lite utmaningen i det att, att spelarna är olika. Mm. Det finns ingen anledning för mig att särbehandla Marta eller någon annan stjärnspelare kontra någon ung, lovande som är kanske första matchen mm. med A-laget till exempel. Men givetvis kanske man kan utnyttja eller använda den statusen som en framstående spelare har. Att de kan bli lite min hjälpreda på matchen. Att man, eh, ja, men alltså, de, de hjälper mig att hålla reda på en del spelare. Liksom, eller på något vis att man, Det är ju ett samarbete, är det ju, givetvis. Men några särskilda favorer eller fördelar ska jag inte säga att de får. Jag menar, blåser ju en frispark, för eller emot, det är två spelare jag bedömer. Mm. Inte om det är ja, två namngivna spelare. Liksom. Att vara domare är en utsatt position. Går du att hålla sig opåverkad gentemot spelare, tränare och publik? Alltså du är en av grejerna som jag som domare måste träna på. Det är klart att publiktryck... Tryck från, man vet att det är en viktig match. Alltså Förutsättningarna för matchen är oerhört pressat och tight, oavsett om det handlar om att man kan vinna serien eller trilla ur serien så kan det vara samma typ av press. Det är ju någonting som jag som domare måste lära mig att hantera. Men absolut att det är, man kan få en extra pulshöjning när det är mycket publik eller man vet matchens förutsättningar. Självklart. Vilken är den bästa pub publiken i då? <laughs> bästa publiken? Oj! Det är alltid trevligt att komma ner till Malmö. Malmö IP är väldigt trevligt med den här lilla klacken som står och sjunger. Det är väldigt trevligt. Ehm, Piteå, oerhört genuint. Ehm, väldigt så här varm familjär känsla när man kommer dit. Ska jag nämna Kopparberg kanske? Ja, Vallhalla. Ja, tack. Vallhalla är alltid trevligt att komma till. Oh. Det är för att man har väldigt många positiva upplevelser givetvis från fotbollen och arenorna i stort. Jag menar, vi har jättemånga trevliga arenor och jag har gjort så många matcher under alla år där det har varit mycket positiva känslor både från publik men också kring alla människor som jobbar i organisationerna runt omkring lagen. De får man ju inte heller glömma egentligen. Mm. När man kommer till arenan, vem man möts av, domarvärd eller vaktmästare eller vem det nu må vara. Så man möter så oerhört många grymma och goa människor på vägen. Så det är svårt att peka ut någon så här, ja, De är bäst. Vem är köttigaste av spelarna i damallsvenskan då? Om vi, om vi... Tjötigast? Alltså, <laughs> ja, nej men alltså, vad är köttigast egentligen? Alltså, vem är, alltså, är, det, <laughs> är det Seger? Nej, eller är det, jag, kan inte, jag kan inte hänga ut någon egen <laughs> spelare. Så vi, har, vi har några spelare som är lite mer utmanande givetvis. Men det är också lite grejer med domarskapet tänker jag. Ja. Det är roligt att träffa de här spelarna. Mm. Framförallt då när de börjar få lite puls och resultatet kanske går emot dem lite eller vad det nu må vara liksom. Mm. Men jag upplever att det finns oerhört mycket positivt bland. Alltså, Åbos är ju trevlig att vara domare i. Mm. Så är det. Du lär känna många spelare och tränare. Behandlar du dem olika utifrån deras personligheter? Jag behandlar dem olika på det viset att det krävs att jag är att man får ha en liten annorlunda approach för att de är individer. Alla är olika. Jag är också olik jämfört någon kollega till exempel. Det krävs absolut en specifik individkännedom eller vad ska jag säga lite formellt. Och det är någonting som man dels efter många år som domare man lär känna spelarna. Man vet vad de går för. Och, men också det är en grej som jag tar med mitt, i min förberedelse inför en match. Att, att jag kan prata om enskilda spelare till exempel. Men det kan också ha med faktorer som att men nu är det pressat läge i laget. Mm. Nu får vi hjälpas åt att... Och det är inte ur en negativ synpunkt att man håller koll på en spelare utan det kan ha utav en positiv grej också att man kan förebygga mycket. Mm. Um, så absolut, en individkännedom är väldigt viktig för mig som domare och på det viset kanske jag behandlar dem olika. Jag pratar mer med mig en del. Jag pratar inte med några till exempel för att det fungerar bäst på dem. Händer det att du ångrar ett beslut i samma ögonblick du blåser i pipan? Oh ja, att, att vi aldrig skulle ångra ett beslut. Det är ju galet. Det är klart att det har hänt. Uh, att man uh, direkt inser att oj, vad fel det här blev. Eller oh. Så frågeställningen är ju egentligen om man har ångrat ett beslut mm. där det blir fel. Ja, det är absolut, det har hänt. Jag tänker också att det är viktigt att man... Uh, vi analyserar alltid våra matcher efter. Mm. Att man är rättvis mot sig själv och försöker förstå varför det blir fel. Mm. Jag har ju ett team med assisterande som jag förväntas arbeta ihop med. Mm. Uh, varför klickar det där till exempel? Varför går ingen in och hjälper mig att göra rätt? Det är också frågeställningar som vi pratar om. Men jag tänker också att ibland kan en återkoppling till en spelare eller en uh, tränare eller ledare kan också vara grejen efteråt, vilket också har, har skett att jag gör. Sen tänker jag inte alltid erkänna mina misstag, men det gör inte spelarna heller. utan Den feedbacken kan jag sköta till mig själv. Men självklart har det funnits situationer där jag har återkopplat till spelare av att du, det blev lite fel den gången. Men jag tänker också att återkopplingen tillbaka kan också vara att du, jag hade rätt den gången. Så det kan vara åt båda hållen, det är inte bara när jag är misstag. Mm. <laughs> jag tänker också att det, det måste finnas en vilja att, att man vill göra varandra bättre. Mm. En diskussion med en tränare till exempel, där måste liksom grundfilosofin vara att Men du, vi måste förstå varandra, mm. för vi har olika roller i det. Och kan den respekten eller förståelsen finnas för varandra så tänker jag att då kan vi bli mycket, mycket bättre ihop. Jag blir bättre som domare och han som eller hon som tränare kan också bli bättre i sitt yrke. Hur viktigt är, är domarteamet som helhet? Min filosofi är att domarteamet är jätteviktigt. Vi är ju, vi är ett team. Vi ska jobba ihop. Jag är huvuddomare och förväntas ha ett liksom övergripande ansvar givetvis eftersom jag är den som ska leda gruppen av domare. Det samarbetet är egentligen oerhört viktigt, för att det ska bli rätt, givetvis. Men också för att vi har olika vinklar. Vi ser saken på olika sätt. Um, och vi kan täcka upp för varandra. Det är omöjligt för mig som domare på plan ha koll på allt. Och kan jag ha då några extra par av ögon bakom min rygg eller vid sidan eller någonting som kan uppmärksamma mig, uppmärksamma mig om saker så är ju det till min fördel givetvis. Och um, inför varje match så har man givetvis en genomgång och den, den är ju väldigt viktig för att vi dels ska kunna lära känna varandra vad vi har för stark styrkor och svagheter. Men också lite vad jag, vad jag förväntar mig av teamet. Liksom att, um, dels matchens förutsättningar då, som vi har pratat om innan. Vad är, liksom, är fokusgrejen idag? Liksom? Men också hur vi ska samarbeta på bästa sätt. Mm. Uh, någon kanske är helt ny. Det kanske är hennes första match i damallsvenskan. Lite nervös kanske. Då kanske jag får täcka upp lite där. För att vara liksom, en god kollega och en, göra teamet starkare. Mm. Uh, sådana grejer. Det är jätteviktigt med teamet. Händer det någon gång att man, nej inte hon igen, måste jag jobba med henne? Eller liksom så, hur, hur funkar sånt? Eller kan man liksom, nej hon, vill, hon kan inte jag jobba med. Eller händer det så? Nej men alltså det är ju omöjligt att alla människor ska kunna synka sig hundra procent med varandra. Det är ju det, är ju det här mänskliga som finns även bland oss domare. Men jag tänker att det ställer ju lite krav på mig att som, som ledare i ett team att få med mig personer med lite andra egenskaper som, som jag kanske inte tycker rimmar med mina egna. Då kanske jag får lägga min genomgång på ett lite annat sätt med en liten annan approach för att visa den här teammedlemmen att så här vill jag ha det. Så, det är klart att det inte alltid funkar, men jag tycker, för det första så är det inte jag som tar ut mina assisterande, det är en coach som gör det. Jag blir tillsatt ett team. Eh, självklart om man har någon extra viktig match framför fötterna eller om vi åker internationellt till exempel. Där har jag möjlighet att eh, alltså välja mina assisterande och då väljer jag ju dem utefter eh, hur jag samarbetar med dem. Vi kanske har många matcher ihop. Vi fungerar bra. Vi vet hur vi fungerar. För att när vi åker till exempel internationellt så vill man inte göra några misstag. Och det är självklart att vi inte vill göra här hemma i, i Sverige heller. Så att, men jag tycker att vi jobbar väldigt hårt med det där av att göra oss starka i teamet oavsett vem som är där. Sen om man faller ur ramen, det är så inom alla yrkesroller, då kanske man faller ur. Och då kanske man inte är lämplig att tillhöra högsta gruppen till exempel. Men jag tycker att jag som domare har ett stort ansvar att försöka få med mig de olika individerna på rätta på tåget. Eller vad jag ska säga. Hur kommunicerar ni? Oj, hur mycket som helst. Kroppsspråk är ju det, det största vi använder. Liksom. Jag har pipa och sånt, men min, min kropp kan säga väldigt mycket. Assistera några sina flaggor givetvis. Tekniska grejer är ju givetvis de här flaggorna som vi har med en sensor på min hand där det piper och vibrerar. Och givetvis har vi kommunikationssystem också där vi kan prata mm. egentligen så mycket som vi vill. Där vi också försöker ha samma språk. Vi använder mycket samma ord för att liksom sopa undan olikheter. Men jag tycker att kroppsspråket är det viktigaste, att man tittar på varandra mycket. Det är ju ett pågående arbete hela tiden, att man vet vad sina kollegor är. Mm. Och att man försöker ha det här spelet då emellan sig så att man hela tiden täcker upp. Jag vet att jag har AD till vänster sida och så har jag min fjärdedomare på höger sida. Perfekt, då har vi liksom omringat spelet här. Det är också ett sätt att kommunicera. Mm. Vi pratar med varandra hur mycket som helst. Skulle kommunikationssystemet krascha och då får man gå, verkligen gå tillbaka till basic med att verkligen titta på varandra och bekräfta varandra. Och då kanske det är mer, kommer lite mer fysiska tecken i form av någon tumme upp eller ja, tumme ner gör vi kanske inte så ofta men tumme upp i alla fall eller någonting som, som visar av att, eh, att jag vill någonting eller att någonting är bra eller, liksom, eller att man liksom pekar på någon spelare och säger håll koll på det här jag sticker men håll koll där. Kommunikationen är oerhört viktig i team domarteam. Vad händer om du skulle bli skadad under match? Finns det någon avbytare? Jag, har, jag tror faktiskt jag har klivit av en enda match hela min domarkarriär. Och då bytte jag ut mig själv. Då fick min fjärdedomare hoppa in. Så det är väl egentligen att man, jag byter med fjärdedomaren. Om assisterande går sönder så och fjärdedomaren in där också. Så fjärdedomaren ja. är viktig också? Mm. Mm. Jag har alltid undrat vad du har i fickorna under matchen? I <laughs> fickorna? Ja. <laughs> ja, högerfickan har mitt gula kort. Aha. Och i bakfickan har jag alltid det röda kortet. Ja. Eh, Bröstfickan har jag anteckningsblock. Ja. Extrapenna. Men inget mer. Vad står det på blocket? Vad är det du skriver i de blocken? På blocket noterar jag målgörare. Varningar, utvisningar. Eventuellt något byte men det brukar man sköta. Hur fungerar det här med byten? Hur många tilläggstid lägger ni till under bytena? Är det en sekund eller hur räknar ni? Vid ett byte tänker du? Ja. Det finns egentligen ingen generell tid så här mycket lägger vi till. Jag stoppar min klocka. När jag har ett byte så stoppar jag spelet. Ta det bytet 30 sekunder då blir det 30 sekunder till. Tilläggstid är ju alltid också en diskussion för de kan ju vara väldigt väldigt viktiga. Mm. Och där är det också relevant att man jobbar i teamet så att man får rätt tilläggstid. Mm. Kanske man har haft någon skada som har tagit lång tid att man bekräftar varandra. Ja här har vi en minut. Perfekt. Lägger man till det. Mm. Byten. Är det dubbelbyten eller är det enkelbyten? Mm. Hur lång tid tar de? Mm. Och Med den nya regländringen här nu att de ska kliva av eller bör kliva av liksom på närmast linje, vilket kommer göra att vi har mycket snabbare byten. Skador och lite andra grejer. Den här gre sprayen har jag också en liten fundering på. Vad innehåller den? Oj, ingen aning. Men det är inte grädde i alla fall. Nej, det är inte grädde. Nej, det är det inte. Tycker du att den är bra? Jag tycker den är bra. Den hjälper mig. Det är ett hjälpmedel. Jag tycker att det blir väldigt tydligt för spelarna också. Det blir en mer avslappnad känsla. Här ska ni vara, tänker jag. Mm. Vad är din åsikt om VAR? VAR för mig är bra. Det är liksom grundgrejen. Jag tycker det är bra. För att jag som domare, om någon kan hjälpa mig att inte begå ett uppenbart misstag så är jag mer än tacksam för den hjälpen. Det finns ju och det är också ett pågående arbete med de här olika protokollen över vad och när man ska kliva in som VAR. Jag tänker att det arbetet är ganska långt framskridet och ser väldigt bra ut. Jag tror faktiskt att det är en bra grej. Så länge man hittar en bra balans i det när man ska kliva in. När får vi se det i damasvenskan och herrasvenskan? Jag tror att det kan dröja kanske i alla fall ett, två år på här sidan och förmodligen längre på damsidan. Det är ju en ekonomisk fråga också givetvis. Men vi bör hoppa på det tåget. Hur tyckte du det funkade under VM i Frankrike förra året? Med VAR? Mm. Ehm. Jo, men alltså jag tycker nog faktiskt att det var övergripande bra. Sen får man inte glömma bort av att den här Förberedelsetiden för de tjejerna som var där mm. i VM. Den tiden för förberedelser var oerhört kort. Mm. Så att, att chansen att, bli, att träna på det och bli riktigt bra på det var ju väldigt eh, knapp egentligen. Mm. Eh, och det var egentligen därför man plockade in de här herrdomarna som eh, supportade upp under mästerskapet. Eh, för de satt på betydligt mer längre erfarenhet gällande VAR. Vilket jag tycker var en bra lösning. Men jag tänker att nu när de har flyttat EM två år framöver så har vi ju egentligen goda förutsättningar även på den kvinnliga sidan att bli bra som vardomare, även vi kvinnliga domare. Det är fysiskt krävande att vara domare. Hur tränar du? Vi har en fyscoach i elitgruppen som lägger träningsprogram och sånt till oss utefter, själv självklart, vår fysiska status. Om vi är fit for fight eller om vi har någon skada eller kör någon rehab. Eller, precis som spelarna egentligen. Jag försöker ligga på mellan fem och sex pass i veckan. Givetvis med lite olika ja, typer av träning, självklart. Träning, styrka. Vintertid är det ju mycket liksom skadeförebyggande träning. Mm. När det närmar sig då vill man bli liksom mer explosiv. Konditionsmässigt tränar vi ju egentligen året om, kan man säga jag Dels fyscoachen Peter Glas då på förbundet men jag har ju hängt kvar då givetvis vid min för detta Linda mm. där vi också befinner oss idag. För att jag anser att jag behöver den extra inputen. Jag har en gammal skada i form av ett diskbrock som jag ska inte säga att det spökar men det har gett mig andra utmaningar. Mm. Och då får man ta det ut efter det och anpassa sin träning. så att jag kan hålla mig skadefri och jag kan hålla den fysiska statusen som, som förbundet kräver för mig för att vara med i elitgruppen. Blir du aldrig trött under en match? Jag måste, alltså, det, det, det har jag funderingar om. Alltså, <laughs> Nej, vi är robotar, vi springer och springer. Det är klart att vi blir trötta. Ja. Eh, och Det är just därför vi måste vara minst lika tränade som spelarna. Mm. För att vi ska orka. och Vi ska inte bara springa, vi ska även ta beslut. Mm. Och lite elakt sagt så är det ju... Jag har undrat varför alla matcher ska avgöras de sista minuterna. Ja. När man kanske har haft 85 minuter på sig. Ja. Men intensiteten blir alltid lite högre i slutminuterna. Och då gäller det att vi verkligen är med som domare. Och när du blir trött, du får hög puls och lite mjölksyra. Och då vet man att knoppen kanske inte heller hänger med. Så det är ju någonting som vi måste träna oerhört mycket på egentligen. Att kunna ta beslut när vi har puls till exempel. Och ha ett bra kroppsspråk då givetvis. <laughs> <Ja>. <laughs> Och sälja in de här besluten. <laughs> ja, Hur långt upp i åren kan man döma elitfotboll? Jag antar att det finns ett bäst före-datum. Vi har ingen ålder egentligen. Sen finns det säkert naturliga faktorer som gör att man inte klarar av det längre. Men vi har ju våra fystester som vi måste genomgå årligen. Ett par gånger och eh, kan du konkurrera med dem så finns det egentligen ingen övre gräns. Jag tror att Marie-Louise var den äldste på 50 år kanske i damallsvenskan. Eh, jag tänker att eh, kan du hålla en god fysik så tror jag ju också att man blir egentligen bättre som matchledare när du är lite äldre. Kanske man har lite andra erfarenheter från något civilt yrke. Jag menar att vara till exempel ger också erfarenheter som kan vara god hjälp som matchledare på plan. Så det finns faktorer som gör att man faktiskt kan bli en väldigt, väldigt bra domare när du har passerat 40 till exempel jämfört med de som är 25 som kanske är oerhört löpstarka istället. Så det är, det är en balansgång hur du kan hålla din fysik givetvis och ditt matchledarskap. Så vi kommer få se Sara Persson ett par år till då alltså? Ja, det hoppas jag verkligen. <laughs> Om jag får vara kvar. <laughs> ja. Hur ser en matchdag ut för dig? Förberedelser under och efter match? Mm. Och då säger vi att jag har match med en normal resa. Jag ska inte upp till Piteå tänker jag, utan jag ska till Linköping säger vi. Mm. Um, många av oss domare eller nästan uteslutande alla har ju civilt yrke. Mm. Då har man ju förberett med sin arbetsgivare givetvis om man behöver vara ledig eller inte. Jag brukar vilja komma upp eh, en, en bra stund innan eh, för att hinna landa och varva ner lite. Eh, jag försöker också om det är möjligt att åka hela teamet upp. Eh, jag har ju förmånen att ha många duktiga assisterande omkring mig här i Göteborgstrakten så att eh, många gånger så åker vi full bil till exempel till Linköping. Eh, Genomgången innan är ju oerhört viktig där vi pratar matchens karaktär, förutsättningar, vad jag har för förväntningar, vad mina assisterande har för förväntningar. Mm. Det kan finnas erfarenheter från föregående match som man pratar om. Jag försöker hålla bra koll på matcherna som lagen haft innan. Sen är det match. Den kör vi. Efter match. Genomgång. Mm. Vi har alltid, nästan alltid i alla fall en observatör som är där för att titta på mig och mitt team. Mm. Som ger mig en, en feedback direkt efter match, bra och mindre bra grejer. Där vi går igenom, diskuterar situationer som uppstått. Ehm, får även en skriftlig rapport mm. utav denna person sen. Sen givetvis är det ju viktigt med att äta efteråt. Att vi håller en egen analys i teamet också och att vi försöker liksom varva ner och sammanfatta innan vi skiljs åt. Men ibland ställs det att någon har något tåg och passar eller flyg eller någonting. Men därför är det så bra att åka ett team i samma bil upp och så kan man ha en kort feedback efteråt. Sen ska matchen redovisas givetvis administreras. Sen är den egentligen slut. Och sen är det ju väldigt många av oss som också tittar på matcherna i efterhand för att gå igenom den här feedbacken som vi har fått då. Mm. Specifika situationer. Vad var bra? Vad kan jag förbättra till nästa match och såna här grejer? Händer det då ibland att du Åh oh, nej, varför blåste jag där? Eller? Absolut. Eh, och kan man vara rättvis mot sig själv och analysera sådana situationer så kanske du faktiskt hittar lösningen till det. Att man står fel mm. eller att man inte har startat en löpning i tid. Att det kanske fallerar i, team, i teamet. Att kommunikationen där brister. Varför brister den där? Um, men man tittar ju också på de positiva grejerna. Liksom. Varför blev det så himla bra här nu? Mm. Uh, för det är också någonting. Jag tror ju väldigt mycket på att om, om du stärker det som är bra mm. så blir det ännu bättre. Uh, och finns det då grejer som man känner som blev väldigt, väldigt bra här? Uh, vi jobbar en del med klipp så att vi tar ut klipp från matcherna. Våra coacher gör det. Vi skickar ut till hela gruppen, dels för diskussion, här kan bli bättre, men också klipp där vi får det här fungera väldigt bra. Så det är, det är väldigt mycket jobb kring en match, inte bara matchen och så går vi hem. Vid sidan om fotbollen föreläser du. Vad handlar de föreläsningarna om? Det kan handla om lite allt möjligt egentligen och allt är egentligen baserat på mina erfarenhet från domarskapet. Mm. Eh, innan jag egentligen drog igång det där på riktigt att köra föreläsningar så började jag fundera. Sig, vad, vad ska jag berätta? Vem vill lyssna på mig? Mm. Men efter att jag hade fått några för, förfrågningar så, så började jag fundera. Liksom, vad är det folk vill lyssna på egentligen? Mm. Och självklart så kan de ju ha önskemål. Då, vi pratar idag vill vi bara prata kommunikation. Mm. Och då är jag ju väldigt tydlig med att säga att det här är ju mitt sätt att jobba med kommunikation i mina team. Och det har jag ändå tagit mig till toppen av världsdomarna. Liksom. Eh, vi kan prata konflikthantering ibland, hur man hanterar det. Eh, ja, samarbete, allt möjligt. Att man, vad har man för förväntningar på sig själv och sina kollegor, till exempel? Och jag har mött, på de här föreläsningarna som jag har kört, så har jag mött väldigt många olika människor. Mm. Det har varit folk från eh, grupper med projektledare, chefsgrupper till personal inom eh, hemtjänsten till exempel. Eh, advokater i Stockholm. Alltså det har varit väldigt, väldigt bredd på det. Och stå och prata om ett domarskap för att kunna bidra med någonting till deras verksamhet. Det har varit väldigt roligt måste jag säga. Mm. Så det hoppas jag på fler sådana. Ja. Du har blivit utsedd till årets domare ett par gånger. Om du får utse årets lag 2019 utifrån en domares perspektiv, vilka blir det då? 2019? Mm. Um, oj, domares perspektiv. Vi har ju. Ja, oh herregud. Vi utser ju. Um, årets spelare har vi ju. Um, och även Årets domarvärd har ju domare ett pris som vi ger. Men det är svårt att välja ett, ett lag från 2019 känner jag. Gud, de är så många nämligen. Men jag kan ju tycka att när jag dömer, jag älskar ju det här när det finns ett utbyte mellan mig och spelarna. Det kan hetta till. Jag kan visa ut spelare. Det kan bli alltså ganska stora, heta grejer. Men att det ändå finns den här respekten för varandra mm. ehm, och att vi kan prata med varandra på match. och Det kan ju gå lite upp och ner på match. Det kan ju börja väldigt lugnt och så hettar det till och så blir det lugnt igen och hit och dit. och De spelarna som känner mig under de här åren som jag har hållit på de vet att jag är ju väldigt tillgänglig i just detta. Ehm, ibland så öppnar jag famnen och ibland så är den stängd. Och då känner jag att då, de har fattat grejen med det där. Liksom. Och Jag tror också att det är, skapar en trovärdighet i mitt domarskap om jag kan visa de här olika eh, spektren av... Eh, även att jag som domare har känslor. Mm. Jag kan också bli arg på en match. Men om jag ska möta en spelare som är i affekt eller arg och hög puls, då vinner jag ingenting av att vara likadan. Då kanske jag ska vara den lugna istället. Mm. Eh, men det har också skett situationer där jag nästan finner lite lugn hos en spelare. När jag kanske blir lite extra på tå eller jag kanske har tagit något beslut som jag känner att det här blir fel. Då går jag inte och liksom erkänner det, men jag kan känna sympat eller support hos en spelare för att hon där och då är den trygga. Att det här utbytet mellan mellan oss på plan. Det är svårt att liksom peka ut ett lag så här. Ni är de mest trevliga så för vi har så många lag. Som är väldigt oerhört professionella först och främst. Men också roliga, alltså, det finns en glädje i hur man kan liksom skämta med varandra. Alltså, det finns den här lilla glimten i ögat emellanåt också. Så att man inte bara, menar, vi domare är inte robotar. utan menar, Så mycket tid som jag lägger ner på detta så vill jag ju verkligen som jag, jag njuter av det här, liksom, det är roligt. Och till sist. Händer det att du skäller på domare när du står på sidan om som publik? Nej, det gör jag faktiskt inte. Alltså, så många gånger. Alltså, det förväntas att jag är kollegial mm. och det tänker jag att. Med den vad ska jag säga, domarprofilen som jag är mm. så innebär det också ett ansvar mm. och det ansvaret måste jag ta. Det är klart att jag går och tittar på matcher mm. som privatperson. Men det finns så många runt omkring matcherna som vet vem jag är och då måste jag ta det ansvaret. Sen kan jag ju inombords tycka att det finns domare som gör fel, självklart. Men man får ju aldrig glömma att jag står vid sidan om och domaren är på plan. Vi har lite olika infallsvinklar på situationer. Så, nej, jag försöker alltid försöka hålla mig neutral i situationer. Sen det är klart att man kan tycka en del, mm. och man kan ha diskussioner. Mm. Ehm, men Vi tittar ju på klipp i utbildningssyfte där domare gör fel. Mm. Ehm, där vi pratar i termerna ”varför blir det fel?” och ”hur kan de göra det bättre?”. Liksom? Mm. Men jag skulle nog faktiskt aldrig stå vid en plan och gapa på någon annan. Nej. skulle jag inte göra